Välkomna ska ni vara till biblioteket i Röd och idag blir det diktdags. Kan man ju säga. Eller hur kära kollega? Ja, vi har läst en väldigt, kanske den mest klassiska dikten i åtminstone sedan man började dikta. Ja, skulle jag tro. ja nej, alltså den här är ju väldigt känd då, då det är ju Ossimandias av av... Ta eh, tappen. Percy, <laughs> Percy Shelley! Ja, Percy Shelley, ja. ja. Han var gift bland annat med Mary Shelley som skrev Frankenstein. Så vi rör oss i den romantiska perioden. Ja. 1800-talet, mitten i eh. Napoleonkriget och hela den balleten. Precis. Och Osimandias dikten eh, vi tänker inte läsa upp hela den, men man kan ju läsa upp den mest kända delen av den, som är den här eh, frasen. Ska jag göra det, kära kollega? Du kan göra det. Ja. My name is Osimandias, king of kings, Look on my works, ye mighty and despair. despair. Ja, det är den som är... Den frasen har ju, har ju Syns och hörts i många sammanhang, i många kultur, alltså filmer, tv-serier, annat liksom. Det är ju... av watchmen vill jag säga utan att säga för mycket. Ja, Breaking Bad hade ett helt avsnitt som ja, hette Oss det. i Mandia, som är deras högst rankade, tror jag. Ett av de mest högst rankade tv-serieavsnitten någonsin faktiskt. Men man kan ju undra, vem var det Ossimandias? Ja, vem var det Ossimandias? Ja, nu säger jag så här som jag retar mig på att folk gör radio. Jag säger svaret och så vet jag det själv. Ja. Nej, men det var alltså ingen mindre än Ramses, eller Ramses den andre. Precis. En väldigt, väldigt långlivad fara. Och som hade många militära framgångar. Ja. Det finns ett huvud av han. Som Percy kanske såg, antagligen inte. Men det, det var på väg till England under hans livstid och kom fram till slut. Ja. Efter många om och men. Engelsmännen eh, har, har ju samlat på sig allt, allt utomlands. Precis, och är då det grekiska gamla namnet på Ramses. Precis. Som eh, man tydligen föredrog på den för tiden. Under romantikens tid och innanför, innanför den var man vådigt förtjust i gamla Grekland och filosofer. Och, ja. Kan det sägas på latin eller grekiska så är det helt enkelt bättre. Ja, men så är det. Det var typ den man hade faktiskt. Och Rosetta stenen vet jag inte ens om den vid det här laget hade mm. avverkats. Det är i samband med... Var inte lite efter den här säkert? Det var en fransman i vart fall. Ja, yeah. det är i samma era i alla fall. Och innan det så kunde man ju faktiskt inte så mycket alls om vad som stod någonting på riktig egyptiska, så att säga. gamla egyptiska. I vart fall inte hieroglyferna. De hade ett annat språk som var mindre formellt. Ja, men man kunde ju inte läsa kanske direkt vad som stod på en gravsten eller vad som stod på en Nej. staty och så vidare eftersom man inte kunde riktigt uh, uttydja, så att säga. Så att, uh, Det var väl helt okej okay att man kallade honom Osimandias. Det finns ju en lång förklaring till varför det är just Osimandias men det kanske inte är jätteintressant. Uh, men den här dikten då, kära kollega, ja, vad handlade den om egentligen? Ja, alltså det är, jag skulle sammanfatta den så skulle jag säga att den är... Den handlar om hur livet och stora verk och tyranner förgås. Ja. Och man ska inte vara allt för kaxig med hur, vad, man, vad man åstadkommer här i livet. Precis. Även om man försöker... för Percy Shilley var ju en jävligt frihetsälskande människa. Ja. Han, han blev någon mobbad för det i sin barndom när han gick på finskolor som Eton. Han var vad han man skulle upp. kalla idag en edge lord, skulle jag vilja säga. Nja, edge Ja, Nej, edg vet ja men du, det han, han, oj oj oj. Väldigt frihetlig. Jo men <laughs> vad han gjorde? Han gjorde ju förjämnande en sak. Som, och det gjorde han ju rent provokativt. Det var ju att han gärna skrev att han var artist i varenda sammanhang han någonsin kunde. Och det var ju lite brottsligt ja. den tiden. Så det tänker jag, det är lite edge över honom. Att han gärna gör det för att jävlas. Liksom. Jo, han blev ju utslängd. Från den skolan när han skrev en lång, den första finskolan tror jag, han skrev en lång bok om varför han var attist, typ. Ja, precis. <d mistyrika> så så att, eh. ja. Jo, nej, men han var, ja, man kan väl kalla honom för Edström, men jag skulle kalla honom för akut liberal i moderniteten. Så väldigt sådär, uh, don't tread on me alls. Ja, men han är också en produkt av sin tid där man, han bland annat gör den fantastiska grejen som jag, jag tycker, när jag läste om honom här nu, som jag tycker är väldigt rolig, som är så typiskt för den här tiden. Han gick i eh, självpolagd ex exil. Som det, heter. det är ju ingenting man gör idag, man går inte i exil riktigt idag om man är trött på att bo i Sverige riktigt så. Nu ska jag flytta till Danmark, jag går inte riktigt i exil till Danmark. Det är inte riktigt det jag skulle använda idag. Kanske. Ja, fast jag vet att en del affärsmän och politiker brukar säga att nej, nu får de nog med skatter. Och ja, precis. Det jag jo. Det är lite... Men det känns ändå väldigt rätt 1800-tal att säga att man en ung man som det, tycker synd om sig själv, säkerligen väldigt mycket dra till en, en sjö nere i Schweiz eller det vad sjutton var han Uh, flyttar, flyttar till och så, så går han i exil. Jag vet inte. Och där nere sitter han och dricker vin då tillsammans med Byron va? Och uh, sin, sin då blivande, eller dåvarande, fru Mary Shelley som är väldigt känd. Jag minns inte, han hade ju fru innan. Ja, Samma men det var väl lite, över lite då. vänster vänsterkuckelur med Shelley, jag kommer inte ihåg vilken period. Ja. Det var där. Jag men jag, jag är ganska säker på att det är över med, med henne vid det laget. Det är dags för att bo där nere vid sjön. Och, uh, Dricka vin. Ja, men alltså man får ju tänka, det går ju inte att jämföra, alltså privilegieskillnaden på den tiden, han var ju, in, om inte adelsman så åtminstone mycket, övre, alltså brutalt överklass i moderna termer. Oh ja, verkligen. Alltså... Och hans far hjälpte han med skulder och grejer så att han, det går ju liksom inte att jämföra, det är som att, vad ska vi jämföra med? Nej, men det är en rik, alltså en rik liten brat som är lite intellektuell och eh... Ja, en sån som inte vet vad, tänker att då pengar, kostar det pengar? Och ja. en stuga i Sverige. det är på den nivån rik han är alltså? Ja, ja, ja. Alltså, eh, ohyggligt rik eh, kille, liksom. Eh, men, eh, ja, nej, det, Dikten då, tillbaka till den. Eh, ja, vi kan väl ta, den inleds ju med att... Eh, nu kommer jag inte, tänker jag inte sitta i exakt, men nej. För att parafrasera, jag har träffat en främling från ett mystiskt fjärran Det ja. är fjärran tror jag det står. De sa som så att i öknen, eller i, jo, i öknen, ja. står det två statyfötter och ligger ett huvud, ett ansikte med bister och arg min. Här märker mm. man Kjellis hat mot tyrannen, för han beskriver verkligen Osimandias som, vad är han säger? Ett ansikte som en vanlig kommando och tittar liksom med ett snär på, ja. på omvärlden. Precis. Och dikten fortsätter, äh, kommer den raden du sa mm. om uh, Look at my work, och men avslutas sen med den lilla, vad ska man säga? nästan buddhistiska, eller ja, mm. minns att du ska dö twisten, att fast överallt runt om var bara öken och undergång. Det typ. ja, hans storhet som han, som han gillar så mycket att berätta om, den här äh, äh, kungen äh, på statyn, den är ju borta, liksom. den finns ju inte jag, längre. Ja, det, det, jag tycker det är aktiv delvis på grund av det, så att säga, frihetstorstande, eller inte frihet, mm. mera handling på, på engelska. Alltså att man, man, man blir, man ska inte vara så kaxig, och din är inget fel att vara kaxig, men man ska inte... Ah, Högmod? Handling. Alltså, Högmod, precis. Ja. Högmod och fall, det är, ja. det är temat i det det. Ja, ja, absolut. Och... Men sen, sen, ja, ja, fortsätt. Nej, den passar också in i min, jag är lite... Lovecraft, den här den kom ju lite senare. Det flyter liksom in i gotiken. Ah, ja, ja, och ja, ja. även Frankenstein. Jag menar, Frankenstein skrevs ju då av Shelley. Så att ja. Det finns den där ödesdigra, hemliga, förbjudna ruiner. Ja. Men också ett, fint, också ett fantastiskt bra budskap. Så är det bra ju. Eh, och precis. Jag, jag såg en tolkning av den här och den är ju det är ganska rimlig, den här dikten, att det finns en till pik i den, som det ens överens med hans övriga liv och det som jag redan nämnde. Att eftersom han var artist så handlar detta om Jesus. Det handlar om religioner också. Det är inte bara om den här kungen som är en makt, utan det handlar om the king of kings, nämligen Jesus. Är ju, ja, ja. Just, ja. Och det vill säga, han säger det rakt upp och ner, att han menar att en vacker dag är även den religionen borta och glömd som är så stor och viktig idag. så att säga Allting, allting förgås, helt enkelt. och Det tycker jag lät, lät som en vettig tolkning av vad han skulle kunna ha menat på ett lite finurligare plan eftersom han just är ganska finurlig av sig, den här herren. Ja, visst, absolut. Jag hörde också. Jag, jag tror ju att alla sådana här tolkningar, man kan ta islam, man kan ta kristendom, mm. man kan ta socialdemokraterna i Alla fall där. Ja. Allting förgås, så förgås världens härlighet. Är liksom, det, det funkar ju på så många nivåer. Ja, men, att, men just han skulle nog inte riktigt, jag vet inte hur det är med lagarna på den här tiden, men han skulle kanske inte kunna sitta och säga rakt upp och ner Jesus och så vidare utan att hamna i lite för mycket problem. Jag tror han skulle ändå Ja, han skulle nog kunna det, men jag tänker att här, det här var fin, det här var smartare på alla sätt och vis. För det här, ja, det, det. det här inkluderar ju lite grann vad man vill. Men just King of Kings är ju en sån där, mm, det är väldigt bibliskt och Jesus. Det är det, alltså det är begreppet. Absolut. Jag såg en annan sak förresten. På ja. Han påpekar att i dikten i originaltexten, alltså nedskrivna, så, så, så säger det så att säga Osimandias Work med ett stort V, men sen kommer det slutet Wreck med ett stort V. Aha. Så att han gör den kontrasten mellan hur ditt, har lite stora, arbete om det är Jesus eller Ramses har fallit. Mm. Där ser man, där ser man, ja. Ja, eh, har, har du titt, har du jag, jag tittade runt lite på andra grejer han har skrivit. Eh, den här, eh, kära Shelley. och jag måste säga att det här var inte så likt det andra grejen han skriver. Ja, tyvärr så blev jag upptagen med att sortera böcker. Så att ja. jag, inte annat annat. Nej, men jag tittade på någon annan dikt av honom bakom sig och de är mycket mer typiskt. De är mycket ja. mer typiskt romantikens, för det är ju den eran vi är nu med 1800-talets början. Eh, mycket mer så ack och ve och oj och sånt. Eh, om, om olika grejer runt omkring en och känslor och sånt. Det är ju det de andra grejerna mycket mer är. Liksom mer jagcentrerade. Ja, den tidigaste romantiken var ju mycket upptagen med naturen. De kunde skriva en kulle i ja Absolut. Men den här känns tyngre. Den här är mer tidlös i, i sitt stuk på något vis. Får man säga. Uh, den... Ja, alltså, när kommer man kunna citera om 41 000 år? i ja. ja. Rymdhjärnor på Venus, absolut. Ja. <laughs> ja, men precis. Nej, så att jag blev lite grann så här att Oj, eftersom jag tyckte den här är ganska maffig dikt, den är ganska pampig och den är väldigt rätt fram och väldigt lättbegriplig så, så tänkte jag jag måste titta lite mer på grejer, men jag blev bara besviken. för mig, Jag är ingen fan av romantikens diktstil, så att jag blev jag, blir, jag, bara... Nej, jag, har lyst, jag har hört på en del andra, Wordsworth Company ja vilket namn förresten. Ja. Men ja, jag vet inte, jag tycker om känslan av att man fokuserar på känslor och intryck och sådär. De, de, jag upplever dem som lite styltade. Speciellt om de skriver i sonetter som är diskuterade ja genom. Ja, men det... Jag, har, jag vet inte, jag har lite svårt... Jag vet inte, det är nog inte... Det är i och för sig, nu är det här en sonett i och för sig. Ja. Punkare, att man måste <laughs> hålla sig till sonetter känns lite... Ja, nej men jag har lite svårt för det här. Där ligger någon man i sån eh, krusskjorta eh, och har någon <laughs> viftar med en liten viftar med en liten nästuk och ligger där och baddar sig i pannan och under ett träd och det är, det är jobbigt och så har han ett glas vin. Fast tänker, inte du, tänker inte du lite mer på värter och company den här som kom Det kommer ju bli ännu värre. Alltså det, innan det blir bättre blir det ju värre. Absolut, jag håller med. Men det glider ju över i gotiken och lovecraft. Ja. Jag, jag, jag kan leva med romantiken, absolut. Ja, okay. Jag är ja. nog en romantiker, men jag skriver bara inte ner det, Ja, ja. Det är inte romantiker i meningen, jag ger dig blommor, kära lyssnare, det är inte jag. Men nej, lite det lite o, oh, vilken vacker solnedgång, jävlar vad den fick mig att känna. Så kan jag absolut vara. Ja, ja, ja. Så. absolut, det får, det, får man, det får man lovvara. Vi, vi, är jo, inte, men... vi är inte så hårda här på biblioteket. <laughs> ja, ja där är det. men... Uh... Men om någon undrar vad en sonett är förresten, det är kanske någon lyssnar och... Ja, ja, jag vet knappt vad det är. Har vi insett. Man, det är helt enkelt. Det kommer från 1600-talet på Italien ursprungligen. Det finns några olika varianter, men de har gemensamt att de har 14 rader uppdelade på olika stycken. Ja. Och sen diverse olika vers och diktmått. Abba, Abba till exempel, att man rimmar. ABBA, ABBA. A, B, B, A, A, B, B, A. Mm -hmm. Att man rimmar första, första mittenraden och sen mot slutet, vad är det, GG, tror jag. Nu får jag säkert stryka av någon litteraturvetare, men det finns alltså ingen fast bara att de har 14 rader och är uppdiktade på ett visst ja. vis. Det kommer från latinets ljudklang ursprungligen. okej, okej. det är lite av en konst. Ja, det är klart inte det bara är... sätta sig ner. Ja. ja. Det är här. Oftast ingår det också en liten twist sådär som i, ja, som i så Att man har en liten men så liksom sådär. Mm. Ja. Lite, nästan lite som när jag tänker efter faktiskt. Att ja, just det. Av är de regler. Ja, Haiku är ju... Jag såg någon som förklarade att haiku kan du i princip inte göra på annat språk än japanska eftersom de har andra uttalsregler. Kring vad som är en... Vad som är en stavelse, eftersom de är uppbyggda kring stavelser, så är det väldigt stort missförstånd när man försöker göra om dem till våra stavelser. För Vi har inte samma typ av stavelser. Men man kan väl skriva... Temat, kan man hålla sig ja, det är klart man kan, göra, man kan göra så gott man kan. Men det skulle fortfarande inte... Skulle du ta det japanska och lyssna på den och förstå den så skulle du undra ganska... Om du inte förstår detta så skulle du undra... Men jag hörde inte två stavelser där, skulle du säga. Och det beror på att du inte vet vad en japan menar med en stavelse. Det är en sån här skum grej som jag lärde mig för ett tag sedan. Och det är därför det är haikus rakt av när du hör dem. På japanska så är det väldigt mycket angående liksom vissa typer av... Ja, Yes, det, är, det är väldigt melodiöst på ett speciellt sätt som inte riktigt kommer fram kanske. I, så. Ska vi inte djupdyka då, det då? ja Jag ska nog ta och lära mig skriva lite sonetter tror jag. börjar ja. stil. Ja, absolut. Man, det beror lite på. Italienarna och England hade sina egna huvudstilar. Och sen finns det tydligen fler varianter också. Så att. Ja. Men om just att just hålla sig till... Det är lite som Twitter tänker jag. På den tiden det var hyfsat bra. Att man, ju mer begränsad man blir i, i, i sitt skapande, desto mer måste man vara kreativ. Det är i alla fall min... Erfarenhet. Så är det ju. Alltså, jag läste, och det är en väldigt bra filosofiska grejer du upp. Det. Jag såg en person en gång som var väldigt upprörd över att eh, den kunde inte jobba på en arbetsplats den kunde inte jobba med vissa projekt och sådana saker därför att det hämmade den personens kreativitet. Och det handlade endast uteslutande om att de här projekten hade väldigt specifika regler och mål. Vi ska göra ett spel och det ska göras så här och det ska vara ditten och datten och det ska... Så. Och nej, det hämmade kreativiteten för den här personen. Då tänker jag, då vet man inte vad kreativitet är. För kreativitet är ju just att kunna skapa inom ramar av ett med ett mål och, och, och liksom så. Det är inte bara fritt, helt Totalt. Nej men alltså om det är fritt då, då, då är det ju ingenting. Då är det ingenting eller allting. Om jag fiser ja. och målar en tavla och sen går jag och köper något bikar. Är det kreativt? Nej. Nej. Det är bara saker som händer liksom. alltså, Kreativitet som du säger måste ju hålla sig inom... Nej men just att personen, det som jag reagerade alla mest borde var att personen tyckte att det här är inte, det är hemma min kreativitet. Att det finns regler. Det, och det, och det, är ju inte, det kan det aldrig <laughs> göra. Så regler hemma, inte kreativitet i det bemärkelsen. Utan om du har en ram att kunna röra dig inom så är det ju fortfarande det som är själva ja, kreativa utmaningen så att säga. Ja, jag tänkte säga att det är en mycket större utmaning. Ja, ja. Det, är, det, är som, det är lite som fysik och vetenskap. Man kan inte bara säga att gåsar kan, kan levitera på onsdagar. Alltså, man måste hålla sig inom gåsens ramar. Om liksom. men, en människa, alltid man, kräver, ja, precis. men en människa alltid kräver att få göra på ett speciellt sätt, så som de vill, den är människan, skulle jag väl påstå, är inte speciellt kreativ. Det är den människan som du kan säga åt Här har jag en ny grej till som du aldrig gjort innan. Jag vill att du inom de här fyra ramarna ska göra en sak. Det är Den människan som aldrig gjort så och bara gör det, det är ju den som är väldigt kreativ. För det är den som kan vet, anpassa sig efter situationen och så att säga men vad, samtidigt, om jag får vara en lekar, jävla advokat ja. mot mig vad skulle vi kalla konstnärer som sitter på ett, ett loft och bara målar vad fan de vill? De gör ju ändå vackra saker. Ja, ja. Ibland. Det är också kreativitet. Ja. Kreativitet är ju inte att man måste göra de här grejerna. Det vad jag reagerar mot var påståendet att om du har regler som... Jo, men jag tänker om vi tar en ja. konstnär i Paris som inte har några regler, han bara målar. Liksom. Ja, men om han alltid om man målar på kreativ. exakt samma sätt, om han gör exakt samma typ av tavla hela tiden, då skulle jag vilja påstå att han inte är speciellt kreativ. Faktiskt. Nej. Skulle han ha bredd på sitt, att vet, han skapar väldigt många olika grejer här tiden, då är han kreativ. Men han är inte kreativ. Ja, jag kommer då. Jag tillbaka till vad heter ja. mecenater. Och konstnärer förmålar jag ofta på på kommando, ja. Nu vill jag ge Jesus, det ska inte vara här, det ska vara Gud som alltså Maria i ett hörn. Liksom. Det är ganska kreativt, Men om man, även om man råkar vara mycket längre. Men det, det var ju, alltså konstnär, innan 1600-talet, var ju väldigt oftast bara att du ska avbilda någonting på beställning. Det fanns ju utrymme för, man kan ju se det i i kyrkor och sånt, att de hittar på lite hyss ibland och skapar alltså inom ramarna, så att säga, vad de får. Men ofta är det ju väldigt uppstyrt och det handlar om att bara skapa någonting efter en mall. Och det är ju inte så. så är det. det är ju inte det jag ja, menar, det utan jag menar ju inom, inom ramarna skapar-greting. Det är ju där kreativitet kan synas väldigt. Ja, jag håller med dig. Jag ja. vill bara ja. ställa sig lite med andra åsikter. <laughs> precis. Ja, precis. Ja. <laughs> ja. men för att återgå till Kjell, jag måste säga att jag ska läsa lite mer källor, för jag Även om han, jag kanske också blir besviken. Så han har ju, jag gillar hans rebelliska ådra. Han var, jag vet inte om han var rebellisk mot äldre dagar, jag kommer inte så långt. för Jag vet att en del romantiker, man tror att var wordsworth, hans är eh, lite mer konservativ mot slutet ja, som, mm, som ungdomar ofta blir. Men hans äldre dag var inte så äldre, han dog vid en ålder av 29 år. Ja, ja, ja. ja, Han gick och drunknade. De ju... <laughs> så, ja, givetvis. det. blev hon ledsen. Ja, det är ju så. Alla sådana här människor de, de drunknar ju ofta. Eller, eller så det är en väldigt vanlig död bland författare. Eller så blir de vanliga människor som jobbar på Ica. Och svälter ihjäl, liksom. ja. Spelar bort sin rikedom, och så vidare. Ja. ja, ja nej. Det är något jag träffar på ofta när jag läser om konstnärer och diktare. De ofta är jävla på att spela. Det verkar vara en grej. Ja. De gillar risker. Det är väl, hänger väl samman med livsstilen att vara en rik eh, brat och vad gör de om vardagarna? Dricker vin och spelar. Jag tänker att det är lite grann. Jag samman. tänker att jag vill vara en, en rik brat. Ja, det vill vi allihopa. Alla, alla negativa saker vi har sagt här det är egentligen av avundsjuka. Jag håller med. Det är ju så. Du känner mig, jag skulle absolut kunna tänka, ligga och sucka och skriva om mina känslor på ett loft i ett slott någonstans. Ja. Ja, ja. Ja, ja, ja. Jag har inga egentligen negativa saker att säga om den livsstilen. Det är klart att jag är avundsjuk, helt enkelt. Så att, ja. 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 Nej men en mycket, mycket sträng, det är det också med dikten. Det är som sagt kreativitet och sonett och ramar. Den är väldigt stram och minimalistisk jämfört med, det finns ju en till sån där, han tävlar ju i ja, som fram det på, Och hans stickte är mera, vad ska man säga, vardag. Han har liksom tagit uppgiften mera bokstavligt. Ja. Han har inte lagt in några själv. Det är bara, ja det finns en strategi och så, och så, och så är det ödsligt. Typ. Kjell jag har ju fått in en stund som inte, Ja, den är ju maffig. Det här är ju en jättemäktig dikt. Alltså, en Jag förstår att man kan använda den tematiskt lite vad man vill. I grej och ting. Det är ju... ja. Jag skulle vilja... Jag får väldigt vackra bilder i huvudet. Ödsligheten speciellt. Alltså, det är Inte bara inte temamässigt, utan bara rent grafiskt. Stor ödslöken. öken. Jag kan och rekommendera en uppläsning på på YouTube där det är någon som, där är en som läser väldigt sakta och maffigt. Jag hörde ja, en sån faktiskt. Ja, och just där är lite ökenbilder och sånt. Det funkar ganska bra. Den ska läsa sakta, den här dikten. Det ska det. Man, Men den fortsätter liksom också. Den tar inte slut. Man, man står kvar där i akten så får man fortsätta här med, med egna bilder och tankar. Ja. Jo, men så är det ju. För en del dikter är ju sådär... Och ack, korpen dog. Och så är det slut liksom. Men här, här, här finns, här fortsätter den <laughs> framåt i livet. Precis, precis. Ja. Ja, men ja, vi, kan, men vi ska kan skarpt rekommendera att läsa av Det av Percy Shelley. Det ska vi göra. Uh, så att, uh. man, det är också en dikt man, man kan återkomma till, när man misstänker att eftersom livet är som det är så kan man nog se tillbaka på sitt eget mighty work och dispel av andra anledningar. Ja, med lite mindre maffiga ordalag prata om att ta det lugnt, det ordnar sig. Var inte så uppjagad, liksom, över saker och ting som inte är så viktiga. I slutändan. Fast jag ska nog dra den på jobbet, se på mina mäktiga verk och kollegor. Ja. Och <laughs> Då är det lite jobbigt om det är någon kollega som verkligen förstår kontexten och bara tittar på dig. Jaha, det är därför allt ligger i uriner nu och du inte, du inte betyder <laughs> ingenting längre. Då blir det lite konstig stämning. Ja. Så Precis. Att, jag har ja. försökt införa den stora Anders, apropå ingenting, som smeknamn. Ja, ja, ja. ja, det går inte. Nej, nej. nej jag, är, jag, är för, jag är för romantisk, denna tidsålder. Nu är vi så realistiska. Det är så. Sen, sen kriget. Det är... <laughs> ja. Ja, men det är så. Ända sen, typ efter första världskriget, då försvann ju all romantik uh, ett tag fortfarande. Så nu ska det vara bistert och eländet och alla håller på att dö liksom ebola. Ja. Jag förstår varför. Att, att, an, första och andra världskriget var ju några jävla tillställningar. Man, ja. Jag skulle vilja se romantiken återkomma lite, lite mer. Faktiskt. Du får väl breda en väg. Du får väl skapa en, ett, ett romantiskt diktverk helt enkelt. Ett epos. Ett epos får du skapa. Fyllt av eh, känslor för Sån naturen och eh, <trycklig> ja, okontrollerade stora känslor för naturen. Jag döper det till den stora Anders. Stora Anders. <trycklig> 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 ja. Ofta ska man ta namnet sist, men nu börjar jag fan med namnet. Det känns man vet om man får. Ja, ja precis. Man säger att man, det finns ett talesätt, döm inte boken efter omslaget, men det är bullshit. Det är det omslaget tillför. Och i det här fallet det är... så... Stor-Anders så en jättebild på dig som en staty som likt Titta. kolossen på råd och står över... över... Tittar bistert över mänskligheten. Ja, ja. ja absolut. Ja, ja. Där är ribban satt. Men... där är ribban satt helt men... Yes, yes. Och då med det kan vi väl ta avslutat Jag vi göra. <laughs> Med lite, lite lagom hybris. Så. Med lite mjuka tankar, dig. helt enkelt. Så att. Mm. Vi har inte lärt oss ett dugg av dikten. Nej, nej. Vi, vi, vi fastnade där vid... Hör på vår mäktiga podd och förtvivl Ja, precis. Exakt. <laughs> ja, men då rundar vi av, kära kollega. Så... Vi gör det. så hörs vi snart igen med ett nytt verk att... Ja, ja, det ja, det är inte bestämt. på Det är som vanligt. Ja, yes. men adjö ja. då. Adjö.